Vilket tal ligger mitt emellan minus 8 och minus 2? Jag tar och adderar ihop de här. så Jag tar minus 8 adderat med minus 2 genom 2. Jag räknar medelvärdet alltså. Minus 8 plus minus det är minus, så minus. 8 minus 2 är minus 10 genom 2 som är lika med minus 5.